11 augusti 2025. Klockan är 7:30 på kvällen och vi är på väg ner till Trelleborg och tar båten över till Rostock. Vad har den här?
cirka 1650-1700 meters höjd på Hochwechselberg. Det var här som kriget slutade i, jag pratar med, jag filmar. Kriget slutade i Österrike, i de här trakterna, och då är detta ett minnesmärke därifrån.
Tjeckia.